3. Perfekt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bra Luna. 1, 2, 3. Perfekt. 1, 2. Luna, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 'Kom då Luna, apport! Eller hur? Apport måste hon göra. Kom då Luna. Kom då. Kom då. Kom då. Ett, två, tre. Ett, två, tre. Bra Lina. Bra. Tack. Bra Luna, kom då. Kom då Luna, ja kom då. Bra Luna. 1, 2, 3. Perfekt. 1, 2, 3. Nu är hon trött. Ja. Tack för den här gången.